Det som fick mig att fortsätta, eller börja rida, var min mamma. När hon visade mig, när jag var liten. Jag var typ 3 år. Sen så red min syster. Så hon ville jag väl fortsätta och följa efter. Det bästa med hästar, det är ju såklart hästen. Att lära känna en häst, det är helt underbart. Såklart inte mocka, så himla roligt. Men att rida, då är det liksom adrenalinkickarna man får. Till exempel när man rider mot ett hinder som är 1,40 högt. Och man vet inte riktigt om man kommer dö eller inte. Det är jättekul att klara det. Och liksom känna att man får någon tillbaka. Det är inte många som inte rider. De vet inte det. De kan inte veta det. Utan alltså, när jag säger att man får tillbaka. Jag menar, alltså, om man till exempel klappar den och säger berömmer den. Då liksom den visar det genom att bli ännu bättre när man rider. Det är ju också många som säger att man bara sitter där. Vilket inte är. Utan man får ju verkligen kämpa. Och det är också helt underbart när man får resultat. Mitt starkaste minne, det var, måste vara när jag och min syster Nathalie. Vi var ute och red med min kompis Fanny. Det var helt underbart. Jättekul att rädda ut, som vanligt. Vi skrattade mycket och så skulle vi fatta galopp. Upp för en backe. Och min förra pony, Sharon. Hon tappar helt enkelt balansen och ramlar, stupar framåt och gör en liten kullerbytta med mig. Och jag ramlar av och när Sharon kommer på benen igen, då vill hon springa en liten tur utan mig på ryggen. Och jag har inte riktigt fattat vad som händer då när jag lägger på backen i en liten boll. Eftersom jag måste ju akta mig för henne då. Hon hoppar över mig, det gjorde hon också. Ja, då springer hon iväg och min syster kommer precis tätt efter med sin häst. Och liksom undrar vad som händer. Och då hittar inte vi min häst helt enkelt i skogen. Då vill vi tappa bort henne. Och det är inte så himla lätt med tanke på att hon är vit. Jag menar, hur många hästar finns det egentligen i skogen? Vi rider runt där och jag hoppar upp bakom min syster på hennes rygg. Eller inte hennes rygg, utan hästens rygg. Och så rider vi runt där och vi möter människor och frågar om de har sett en vit häst springa runt och löv här. Det hade de inte gjort, nej. Så kom vi hem och var helt försiktig och vi hittade inte min häst. Men så hittade min ridlärare och aka min gudmor. Hittade henne längs vägen där och käkade gräs. När jag kommer in på tävlingsbanan så tänker jag att jag är bäst. Att vi vinner hela skiten. Jag ser att jag har liksom redan tänkt att vi har vunnit. Prestdelningen ser jag mig själv på. Så då tänker jag liksom, ja, vi är bäst, vi klarar det här. Jag går aldrig runt som många andra ryttare gör och visar hinder. Utan det vet jag redan, det kommer vi redan klara. Och sen så tycker jag det är viktigt att ge beröm. Och ja, bara ge beröm till hästen och visa liksom att vi klarar det här tillsammans. Jag tänker så för att om jag inte hade gjort det så tror jag bara jag hade sett alla fel i det jag gör. Och tänkt, nej, det här kommer inte jag klara. Och när man tänker så tänker ofta hästen också det. Och då kan det bli kommunikationer. Och då kan hästen antingen stanna eller riva. Men så jag tänker, det kan gå jättefel. Så man bara tänker, ja, jag gör rätt vad jag än gör. Så jag har gjort mitt bästa. Så går det oftast bättre. Det bästa med min häst, Rojsan, det är att hon är så personlig. Att vi lär känna varandra så mycket och hon lyssnar på allt jag säger faktiskt, jag är seriöst. Om jag höjer rösten så vet hon att okej, nu har jag gjort något fel. Så då är det bäst att stå stilla. Hon har tendens att springa efter mat, helt seriöst. Hon springer efter mat. Om man till exempel står i gången och ska vända sig om 5 sekunder och kan hon kuta för sitt liv till sin box. För att kolla för att finns mat. Och ropar man då på Rojsan med sin arga ton, då vet hon att hon har gjort fel. Då kan hon gå tillbaka. Jag älskar henne. Hon är så vacker att titta på. Hon har för sig sina egna små saker. Och för att hålla sig sysselsatt. Hon ska stå i saker.
har kommit på henne flera gånger när hon står i hagen. Och då ska hon försöka få in alla fyra i en balja. Hon är rolig. Jag tror jag hade varit som henne om jag var en häst faktiskt.